Köpt lite krasse, slängt ner lite upp i slänten där. Runt stenen här lite. Så är lite. Den är jävligt tacksam den. Den brukar vara sist till att försvinna på hösten, senhösten. Sena oktober. Nästan lite längre. Men den lyser, de lyser himla fint. Frugan har satt någonting också. Så att får se vad det blir. De brukar vara tacksamma de rackarna. Nu har jag några sådana här brytbönor kvar här i. Ska slänga i här bakom. Sen får det räcka. Tror jag. Får se. Nästa gång man är och handlar. Kanske blir några nya påsar. Får se. Har ju lite tomatplanta. Och lite två gurkplantor. Se hur de kommer funka. De har inte växt så mycket. Behöver vattna dem tror jag lite grann. De har fått vatten i morse kanske. Det har de nog fått, det ser ut så. Den ser lite hängig ut den där. Det har varit lite kallt. Jag har haft dem i garage. Den här rackan. Se ifall han. Nej, den är nog fin. Annars ser de pigga ut. Ja. Det tar sig lite i alla fall. Jajamän.